Hej och välkommen till den här videon. I den här videon kommer jag att prata om nyemission. Vad är nyemission och vad händer med aktiepriset vid nyemission? Vid nyemission så erbjuder bolag, allmänheten och befintliga aktieägare att teckna nya aktier i företaget. Företaget kommer då att utfärda nya aktier för att få in mer kapital till företaget. Oftast så erbjuds de nya aktierna till ett lägre pris än de gamla för att locka allmänheten att investera i bolaget. Den vanligaste anledningen till att företag genomför en nyemission är för att de behöver få in mer pengar till verksamheten. Och det behövs av två olika skäl. Antingen så är det så att företaget expanderar, alltså utökar, och behöver få in mer resurser, alltså mer pengar för att kunna göra det. Eller så kan det vara så att företaget är i en svår ekonomisk kris och behöver betala av lån för att rädda företaget. Och då gör man det genom att göra en nyemission för att få in pengar. Vid en nyemission så uppstår det en så kallad utspädning. Det innebär att efter nyemissionen står varje aktie för en mindre del av bolaget än vad det gjorde innan emissionen. Så bolagets befintliga ägare, om de inte deltar i nyemissionen genom att köpa nya aktier, då kommer deras procentuella ägarandel i bolaget att minska. Utspädningen sker ju eftersom bolaget har då med hjälp av nyemission flera aktier, vilket gör ju ägarandelen minskar för varje aktieägare. Här kommer ett räkneexempel för att visa hur ägarandelen minskar vid nyemission. Säg att du äger 100 aktier innan nyemission i ett företag som totalt har 2000 aktier. Då är din ägarandel 5%. Skulle det vara så att företaget gör en nyemission med 500 nya aktier, då finns det totalt 2500 aktier i företaget. Om du väljer att inte delta i nyemissionen och teckna nya aktier, då kommer du fortfarande att ha 100 aktier, men av totalt 2500 aktier, vilket gör ju att du nu endast äger 4%, alltså ditt ägarandel minskar med 1 procentenhet. En nyemission har nästan alltid en negativ effekt på aktiepriset, alltså börspriset på aktien. Särskilt kortsiktigt. Undantag kan vara under en period av kraftig börsuppgång. Med det sagt så leder en nyemission till att aktiepriset sjunker samtidigt som ägarandelen minskar om man inte deltar i företagets nyemission. För befintliga aktieägare så kan nyemission komma att ha en negativ effekt. Därför är det extra viktigt att titta på och läsa på företagets hemsida. Varför gör bolaget en nyemission? Är det för att den ska betala av ett lån eller för att den ska expandera? Och då kan man också få en insikt i eller inblick i om man ska delta i nyemissionen eller om man inte ska göra det och sälja sina aktier. Har du tips på hur man ska tänka vid nyemission? Dela med dig i kommentarsfältet. Det här var allt om nyemission. Hoppas att ni tycker att videon var till hjälp. Har du inte prenumererat än, gå in och gör det och glöm inte att trycka på like-knappen. Tack för att du tittar. Hej då!